Og far smidt rundt i dag. Er det godt? Ja! Fan vad kul att se er. Fan vad kul att göra det här tillsammans med er. Det är första gången vi någonsin spelar. Det är första gången vi står på en scen tillsammans. Det är första gången vi spelar exakt hela skivan som kommer om två månader. Ni är här först. Låter det okej okay, eller? Bra. Jag ska fortsätta med något som ingen har hört. Ni har inte hört den. Det var den här skivan. Men vi kör den ändå. Det är okej? Okay? Underbart. Det här är A Truth Worth Lying For.
Yes, yes, yes.